kära bröder och systrar, idag firar den heliga kyrkan Simeon den äldres bortgång och vår Herre Jesu Kristi intåg till templet. Simeon den äldre, han var en av de äldste som ungefär 200 år innan Kristus översatte den heliga skriften i Egypten, i Alexandria. Och det hade fallit på hans lott att översätta ifrån profeten Jesaja, som säger: jungfrun ska bli havande och föda en son, man ska ge honom namnet Emanuel. Och han tänkte med sitt förnuft att hur är det här möjligt? Det funkar inte att en jungfru blir havande, så han ändrade till kvinna. Och när han gick och skulle gå och sova, så drömde han om en ängel som kom till honom och korrigerade honom för det här. Och när han vaknade så såg han att också texten var korrigerad, men han trodde ändå inte. Så han ändrade tillbaka den till kvinnan. Och efter 3 gånger så sa Herren till honom: eftersom du tvivlade på det här, så kommer du inte möta döden förrän den dag då du ser Jesus Messias. Och som denna dag, som vi hörde i, den heliga skriften ifrån Lukas evangeliets andra kapitel, så blev Simeon den äldre ledd av den heliga ande. Den heliga ande upplyste hans förstånd att närma sig templet när Herren Jesus Kristus skulle komma dit. Och när de var klara, jungfru Maria, den helige Josef, med vad de hade framburit i templet, så tog han honom på sina armar och sa: prisade Gud, Herre, nu låter du din tjänare gå hem i frid som du har lovat. Till mina ögon har skådat frälsningen som du har berättat alla folk, ett ljus med uppenbarelse åt hedningarna och härlighet åt ditt folk Israel. Han fick se den ljus, Jesus, som kallas för världens ljus i den heliga skriften. Han var ungefär 300 år, berättar oss traditionen. Och när man blir gammal, då ser man inte så mycket. Men den heliga ande upplyste honom att han förstod vem Herren Jesus Kristus var. Och så ber vi också i denna dag om den heliga andes förnyelse, att han ska förnya våra tankar och våra hjärtan, att vi ska lära känna Jesus ännu mer, ännu djupare. Och efter ett tag kommer vi alldeles strax att be om välsignelserna över de här ljusen som vi har på altaret. Och när vi tänder ljusen, då tänker vi på Herre Jesus Kristus, han som är världens ljus. Men han säger också till oss alla: ni är världens ljus. Och därför, när vi tänder de här ljusen, så ber vi honom också att upplysa oss, Herre. Ge oss av din heliga ande i våra tankar, våra hjärtan, så vi där känner dig bättre och bättre. Det ber vi att Herren ska ge oss genom den helige Simeons förböner, mot Maria, den helige Sankt Markus och alla helgonens förböner.